Dagens börslunch är välfylld till skillnad från gästernas gässor, men vi älskar dem ändå och det gör ni också. Varmt välkomna till börslunch. –17 december i kalendern, ett ovanligt skarpt välkomnande. Vi har också en börstermin, eller en börs som är ner 0,2%. Gästerna heter John Skogman, poddare, tradör, och Martin Blomgren, förstås CFNs egen Klippel. Karla Klippel då, får vi säga. Vi ska fortsätta på temat av kunskap. Det här blir ju trevligt. Ska vi börja prata lite om Nasdaqs förlängda öppettider? 23 timmar om dygnet. Ja, det tycker vi inte om. Jag tycker det är bra att det är stängt ibland, att man får hinna tänka lite och att det finns liksom en stängningskurs att förhålla sig till. Och jag är så gammal så jag minns när de provade att ha öppet lite längre på Stockholmsbörsen en gång i tiden. Då var det stendött efter klockan 6. Så att, don't do it. Å andra sidan är det före och efterhandel nästan jämt. Dina tankar? Ja, det går att handla på andra ställen med, men liksom, jag tycker att det också är helt obegripligt att hitta på den där idén. Snarare så att man skulle ha kortare öppettider. USA har mycket kortare öppettider än vad vi har. Det görs mycket affärer utanför börsen. Bolagen skulle kunna släppa, till exempel om börsen stängde klockan 4 som i USA, skulle bolag kunna släppa rapporterna efter. Man skulle kunna läsa in sig på rapporterna mer. Det hade varit liksom bättre och pricksäkrare handel när börsen var öppen. Likviditeten kommer bli sämre om man sprider ut det. Det finns väldigt många nackdelar med att ha förlängda öppettider. Även om det blir mycket handel i de stora bolagen så skulle det vara helt stendött i de mindre förmodligen. Ja, och det är redan stendött i dem, så att obegriplig idé. Men vem är det som har kommit på den då? Om ingen gillar den. Kidsen såklart. Kidsen vill ju handla aktier. De vill inte se sina föräldrar, tänkte jag. Nasdaq tjänar ju pengar på antalet transaktioner så att de vill väl ha så mycket som möjligt. Jag gissar krypto också. Alltså man kan handla krypto dygnet runt och det blir mer och mer tråkigt om det blir dåligt, roligt om det blir bra. Så blir det med en skarpa analys. Coffee Stain är ett nytt bolag som uppmärksammades idag. Vi fick ett par färska analyser på det här bolaget. Jag kan inte uttala analysfirmorna för det är både SEB och SB1 och det blir mycket S i munnen fonetiskt. Ja, Carnegie kom med en köprek idag också. Jag tror att Carnegie hade högsta i kursen kring 35 och det här är avknoppningen då från Embracer med lite mer indie-spel som det kallas. Inte de här AAA-spelen som Embracer har. Nu har man fått 3 delar från Embracer. Du har kvar Embracer, du har fått Coffee Stain och Ashmodee och brädspelen. Men Embracer ska vi byta namn, det kan vi bara tillägga. Fellowship ska de heta. Ja, men just eftersom Coffee Stain handlas på First North. Det är vissa fonder och institutioner som inte får ha den typen av aktier. Det skulle kunna vara en väldigt intressant nyårstrade att göra. Att man vräker ut aktierna nu innan årsskiftet och då kan liksom vi mindre spelare plocka upp ett gäng aktier. Och jag tycker den här känns ganska rimligt värderad. Jag bettar på att det kan vara ett hyfsat köpläge här kring 21-22 kronor. Jag tycker det känns som att man gillade inte Embracer när det var allt i ett. Men nu när man spinner av de här olika bolagen så gillar man dem separat. Hur går den kalkylen ihop? Ja, den har väl gått ganska dåligt ihop för att varje gång man spinner av så går Embracer ner 25 kronor och så handlas Coffee Stain 21 kronor. Så att de har ju verkligen, de har verkligen inte fått betalt för den här spin-off-strategin. Men Coffee Stain, stabilt bolag, har fått med sig en nettokassa på 500 miljoner. Kommer väl kanske ha ett dåligt Q4 sägs det. Men tittar du på siffrorna lite längre fram så jämför du till exempel med Paradox så är det mycket, mycket billigare. Insynsköp sista dagarna också. Både finanschef, vd och ordförande tror jag har köpt. Men om det är en naturlig cykel att i början så får du strukturella säljtryck ofta för att institutioner som inte vill ha de här avknoppningarna. Men de säljer ju också pris för precis. Vi ska inte ha kvar det här och kanske ännu mer vid ett årsskifte då, att man ska ut på portföljen. Ja, det är väl då sådana killar i sin källare kan plocka upp dem. Nej, men jag vet att många av de här hedgefonderna som vi har här i Stockholm tittar också på det här bolaget. Så att ju mer aktien kommer ner, ju mer köpvärt är det. Spännande. Berätta om den här grafen, Elin. Vi har gjort lite historik. Ja, det är ju inte ens vi som har gjort den här. Det är vår fantastiska redaktör Jonathan som kommer med den här väldigt bra idén att titta på tidigare avknoppningar och hur moderbolaget gått och hur avknoppningen gått med då rubriken Dumpa morsan, behåll avkomman. Tycker ni det är en bra strategi? I alla de här fallen har det hunnit gå en tid och då ser man ju att det inte är helt ovanligt att avkomma då går bättre när de står på egna ben och får kanske allokera kapital dit det ska vara som de inte har fått göra under i en stor koncern. Så att
det är nog inte sällan det ser ut så. Dåligt till att börja med och sen blir det bra på sikt. Ja, ibland har det ju varit tvärtom också. Alla ville ju åt Epiroc där i början, men då var det istället Atlas Copco som gick otroligt bra. Så att, det är ingen helt säker strategi att köra. Finns inga helt säkra strategier, tyvärr. Tyvärr. Nej, jag vet inte vad vi ska säga om Yubicos strategi, men vi kan i alla fall konstatera att vd Mattias Danielsson lämnar där och aktien är ner över med runt 1%. Ja, men Du räcker upp det handen. är Det är en inte- säker strategi. Om att det går dåligt så kan man alltid sparka vdn och få liksom illusionen av en fräsch start. Jag vet inte om det var hans fel. Nej, jag tänker på Nibe och Dometic. Där har man inte sparkat vdn trots att det gått åt Fanders. Ja, det är svårt att kicka Nibes vd kanske. Men Om man inte kickar aktien var ju upp så. till en början. Man blir aldrig glad om man är vd och aktien går upp när man får kicken. Sen har Yubico gått så fruktansvärt dåligt på börsen i år. Lite grann får man säga för att börsen själv körde upp aktien så väldigt, väldigt högt. Och nu har den då fallit tillbaka. Men det är en väldigt tuff dag för Bure. Yubico är ju Bure-spacken tidigare. Idag fick ju Vitrolife skriva ner 5,5 miljard. Så att det är ingen bra dag för Bure Det var alls. ett riktigt dåligt år för Bure också. Ja, och jag tror... vi hade storstädning på kontoret här i veckan. Större utbure. Nej, men då hittade jag en sån här Yubico-sticka som vi har fått av hon som var vd, Stina, ja, precis. Och så kände jag att så här, det här kommer inte bli något. Folk kommer inte de måste hitta på något bättre än att gå runt med den här stickan. Jag tror inte på Yubico och också konstigt när vdn skrev att det var tid att lämna nu. Det var dags att lämna. Liksom. Han har inte gjort någonting bra egentligen. Han hade väl köpt ganska nyligen insatsköp också. Det kanske är han som säljer nu då. En trade. Ja, men det här är ju den enda, också intressant, det här är väl den enda spacken som var lyckad under perioden. Nu ligger den under 100 kronor då, som vi var gränsen när man gick in. Så att hela spack-äventyret kan man på något sätt stänga med inte så bra resultat också. Det är lite kul att titta nu på vad Bures konkurrent, och bjöd ju på de här bolagen också, sägs det. Att Bure har ju, medan de köpte Yubico så har ju Creades kvar pengarna och inte investerat dem. Och det finns ju eftersom Creades-backen aldrig köpte något. Och det finns ju många möjligheter att handla småbolag nu när multiplarna är låga och småbolagen är billiga. Så väldigt intressant att se vad Creades kan göra med de här pengarna. För det har man ju väntat på länge att de ska hitta på något. Vi går vidare med några nyheter. En är att Swedencare stiger ett par procent på uppdaterade finansiella mål. MetaX rusar mer än ett par, nämligen hur många procent? 700! Rätt svar. Shanghai-börsen i morse. Det här är en chipstillverkare som inte ska förväxlas med andra bolag som Meta eller X. Lite konstigt namn kan jag tycka. MetaX. Amazon ska vi nämna också gjort en stor deal med OpenAI. Inga konstigheter. Jag tycker bara det här med att uppdatera finansiella mål, att en aktie kan gå upp på det fortfarande. Det är liksom världens äldsta grej i boken, att uppdatera sina finansiella mål utan... Hur många bolag egentligen, det vill man ha en graf på, hur många bolag är det egentligen som levererar på sina finansiella mål? Otroligt få fall. Det är lite grann som att man själv gör nyårslöfte för många gånger man ska träna på ett år. Och sen, liksom, jag ska träna 5 gånger i veckan och sen redan efter första veckan så är det kört. Gå ut och uppdatera. Ja, då får man uppdatera. Men det här är ingen man ska trada på. Det är obegripligt också. Nej, det här tror jag är ett eget program egentligen. För det är att man måste titta på varje enskilt fall. Om det här är ett mål som är ett mål, eller om det är som ett golv, eller om det är som någon slags drömvision. Och då kan det spela roll om det är så att ett bolag som har haft som levererat på sina mål höjer det. Men annars... Framförallt, det var ju 2020 med Vision och sådana grejer, så var det 2025 och nu är det 2030 då. Så nu kanske vi får lite lugnare i 5 år innan det är dags för det går nog från 2030 till 35. Ja, på tal om mål kan vi ju nämna Hansa Biofarma som faller kraftigt idag 23% efter att man rapporterat resultat från en fas 3-studie som då inte nådde till målen. Passande att detta sker just idag, eftersom sist du var här John så sa du så här om Hansa. Man går in på USA, där pratar man bara mot FDA. I slutet av 2026 kan det här bli godkänt. Och då skulle det här kunna bli en raketaktie. Det är i alla fall vad källarens biotech-specialister säger. Och jag har köpt ett gäng aktier där. Men alla andra källor har köpt jättemycket mer, så kraschar det så blir jag relativt rikare, så jag är lite glad för det, och går det bra är det också kul. Så att det ska bli kul att följa det här caset.
Ja. Ja, Det är lite- gratulerar. Ja, det är skönt. Relativt rikedom är väl det man ska mäta. Nej, det är tråkigt att det gick som det gick. Och Hansa har ju varit relativt starkt inför de här resultaten. Och det här är ju inte den stora delen i Hansa, utan den stora delen som är för transplantationer då, som de ska skicka in vid årsskiftet. Det är väl det man får hoppas på nu, men såklart man ska ju, det är väldigt ofta fördelaktigt att hålla sig till de här fasreglerna. Att inte betta på högrisk fasbolag, för så ofta slår det fel. Och väldigt ofta är det ju sälj på nyheterna egentligen. Att, nu blev det en negativ nyhet, så att då kanske aktien överreagerar lite grann eftersom det inte är huvudprodukten. Men återigen, ett haveri inom biotech. Men menar jag Hansa med Z eller var det... Ja, innan det så pratar de om olika fasstudier. Så att, men en sån här dag då, köper du mer eller tar du stoppen? Nej, men det är ju bara att ta stoppen här och försöka läsa på och se vad man kan göra. Blir det vanliga stoppen eller gråtstoppen? Men här är det väl närmare gråtstoppen då, eftersom det kom så tillfälligt och aktien gick ner 25%. Men det är såna här bolag som gör att det går att skratta åt är ju att det är ingen jätteposition i portföljen just för att risken är så hög. Utan Annars löser det sig själv. Som är lite liten. Jag som alltid säger att när det går dåligt så är det en krydda. Och det här var en krydda. Jag vill ju också bara tillägga att jag pratade ju bland annat om Surgical Science och Vitrolife sist jag var med i din podd. Och vi ser ju hur bra det gått där. Så man får äga sina egna misstag, tycker jag. Det är bra. Ja, men det är ju väldigt, väldigt svårt. Och tar du i liksom ett bett i den här typen av bolag, även de du nämnde, så är ju risken stor att det blir fel. Men blir det rätt så kan du tjäna väldigt mycket pengar. Ska vi göra lite kort reklam? Vem är gäst i din senaste podd? Ja, det är ju Peter Hedlund. Kul! Ja, jag tyckte det var väldigt kul. Ja, var duktig. EFN levererar i alla kanaler. Ska vi gå vidare till dagens huvudnummer? Ja. Vi ska prata lång kort, eller hur? Yes. Jag tror vi har en bild på det här temat. Lång kort, alltså en aktie man tror ska gå upp och en aktie man tror ska gå ner. Här ser vi bilderna på dagens kombatanter. Den ståtliga Martin Blomgren till vänster och Jon Skogman till höger. Väldigt roligt tema. Som long case, Martin, har du... Ja, ska man säga, när jag har tänkt ut de här två så har det varit lite att det finns lite risker där också. Att det ska vara två aktier som kan gå väldigt bra och väldigt dåligt. Det är inte så att det är två... Ja, det var ju Hansa som var liksom upprinnelsen till snacket. Så. Exakt, så att spreaden här mellan hoppas jag ska bli ganska bra. Men då är mitt long case i alla fall BTS. Simuleringsmanagementstrategibolag som har haft ett svintufft år på börsen. Kanske till och med att vi har en kursgraf. Jag ser de har halverats i år. Och det var ju en riktig raket i år efter år. Ja, de har jättefin historik, speciellt under pandemin. Sen har det gått trögare. Då. Nordamerika är en väldigt stor marknad för dem och det är där det är problem. Och det är där den nuvarande vd:n då var chef tidigare och har behövt byta ut ledningen. De har ganska höga mål, 20% tillväxt, 17% på ebitda-marginalen. Så att det finns... stora kvaliteter i det här bolaget som nu inte uppskattas på börsen. Och frågan är ju som vanligt om det är en värdefälla, att man inte kommer komma tillbaka dit man var tidigare eller om det är ett bottenfiskeläge. Och jag är väl inne på att här skulle kunna vara bottenfiskeläge. De är själv ganska optimistiska till att det ska vända inom 3 kvartal ungefär. De, som sagt, bytt ledning att det ska ta fart i USA. Och gör det så är de ner på en värdering nu på 10-13 beroende på om man rensar för avskrivningar och inte i P-tal. Så skulle det vända så tror jag det kan gå snabbt uppåt nästa år. Så därför blir de ett long case. Ja, intressant case. Lite Q4 kommer ju vara brutalt dålig och det var ju därför aktien tappade 20, 25, 30% på sin Q3-rapport för att man blev av med ett jättestort kontrakt. Ja. Så att det kommer vara en brutalt dålig Q4. Det ska man vara beredd på. Det kan komma en vinstvarning. Och sen får man också titta på de andra konsultbolagen, alltså som i hela branschen går jättedåligt. Å andra sidan, det är 2 mer arbetsdagar 2026. Ska man komma ihåg, det är väldigt bra. Och sen när du visar grafen där, när det var uppe på 400 kronors nivåer, så här, den kommer aldrig komma dit igen. För att BTS gynnades otroligt mycket av att man ställde om från fysiska möten till digitala möten och då gick marginalen upp i taket och det tjänar man väldigt mycket pengar på. Och så att de kommer aldrig komma dit igen. Jag äger BTS, jag tror på att det är liksom ett ganska bra case. Lite också för att jag fått snitta ner mig hela tiden. Men det är ju dags för Jessica Skon, jag läste senaste vd-ordet där, man pratar om att i alla fall det kommer
någon typ av förhoppning att 2026 blir bättre. Och nu har ju alla gett upp det här bolaget. Möjligt att liksom Henrik Ekelund, största ägare, gammal, liksom skulle kunna acceptera ett bud från någon annan. Ja, Så, han gjorde ett ganska stort insynsköp för första gången på 2 år nu efter Q3-rapporten också. Men som sagt, Q4 kommer bli dålig, så det handlar om att de ska få fart på tillväxten. Och sen är det en joker tycker jag de pratar väldigt mycket om AI, hur de kan bli själveffektiva för att få upp intäkten per anställd. vilket bolag pratar inte om AI? De har ganska konkreta exempel. Men är inte den stora frågan att AI på något sätt ska konkurrera ut dem? Exakt, det är som ett tveeggat svärd här. Konkurrenter och kunder sitter inte heller och väntar, så att det är väl frågan om det kommer gynna eller missgynna dem på 1-2 års sikt. Men jag tror det är ändå värt att ta ett bett. Det var långcaset. Jag tänker vi går vidare och pratar om kortcaset, och där har du valt Lundin Gold, haft en otrolig kursresa i år. Jag tänker att vi ska börja med vad jag definierar som en rolig gissningslek. Idag är börsvärdet 187 miljarder. Vad tror ni det var för 2 år sedan? För 2 år sedan, den har ju gått... Du säger 10. Ja, 50 då. 50. Ja, någonstans däremellan, 35 miljarder. Ja. 187 nu. Så det får man inte Ja, tittar du ännu längre tillbaka så har den också gått superbra. Men det här är ju om man inte känner till dem då, det är ju ett gruvbolag som har i princip en tillgång, en gruva som heter Fruta del Norte i Ecuador. Norrlands frukter. Tittar jag på det. Nej, men pengarna sprutar in här med ett guldpris på $4,000 per uns, och de har så här cash cost som man kallar det som det kostar att ta upp liksom från gruvan på runt $1,000. Så jättebra kassaflöde, jättebra vinst, och guldpriset har ju gått som ett spjut som vi ser också. Men jag är väl inne på att alla stjärnor har stått rätt under hela det här året och under förra året, så att riskerna börjar väl bli på nedsidan då om dollarn skulle stärkas, om ekonomin skulle bli lite starkare, så kanske inte den här flykten till guld, om centralbankerna inte köper lika mycket som de gjort tidigare, så kan det här reversera lite. Det är inte så att de behöver krascha ihop för det, för de kommer tjäna brutalt mycket pengar under en lång period framåt. Men kort de här, lång BTS tror jag blir en bra spread. Ja, det är en aggressiv spread, men jag skulle ta den åt båda hållen där om jag fick välja. Men liksom, det här är inte min styrka. Jag vet inte om du kommer ihåg typ 2022 när vi satt på Tranan en gång och hade också en liknande tävling som vi hade. Och det kommer väl hem. Och vem som skulle betala nästa middag. Och då var mina bett, det här var just efter Rysslandskriget. Och då tog jag en kort Saab. Lång Ferro Nordic. På en månad var det 0 i värde kvar av den hedgefondstrategin. Så att det är väldigt riskabelt att göra de här tradesen. Ja, don't try this at home. Ja, men lite så. Och just därför har vi en till som Jan Skogman satt sin gyllene signatur på. Fart och fläkt ska det bli, eller hur? Dödskyssen. Ja, men här Absolent Air Care, och intressant bolag som var väldigt hypat under lång period och är ju liksom ett av Melker Schörlings finare bolag, Lidköpingsbolag, som luften helt har gått ur. Och jag tror mycket beror på att förutom att vi har en stor ägare så har vi mycket fonder som äger småbolagsfonder, och det finns ingen likviditet i den här, om man har mosat ner aktien under 2 års tid egentligen, att den har gått från 400 till 200. Värderingen också, man har också underlevererat ska jag säga, så att det har inte varit några jättebra rapporter. Men nu möter man lättare jämförelsetal. Aktien, alltså så här, det kan vara EV/EBIT 10 på 2026 här. Och men så här, det skulle kunna vara bra trade och få lite inflöden i småbolagsfonderna, så vågar de köpa det här istället för att sälja. Så jag har ställt mig på köpsidan i det här. Ofta, alltså, det är inte lätt att få in aktier i den här typen av bolag, utan du måste våga gå emot lite och köpa när det finns volym då, om du vill. Men även bara för att få in för några miljoner kronor så tar det liksom en vecka att göra det. Så att, jag hoppas att kring 200 kronor här så är det här en bra trade på 1 års sikt, eller kortare förhoppningsvis. Det känns lite som att jag har pratat en del om Systemair som hade stark rapport. Nederman har haft det jobbigt. BRF kanske. Det finns kluster svenska bolag som man skulle kunna applicera något liknande resonemang. Ja, även har de den här storköksgrejen, och turismen har väl börjat komma igång. Restaurangerna har börjat komma igång. Utelivet har kommit igång, som hade en tuff period efter pandemin. Och vi har ju sett på Elux Pro ändå
har tagit någon typ av fart. Det här skulle kunna vara ett bolag som Epro köpte upp eller la bud på. Buden händer ju aldrig, och när man sitter så här fantiserar och plockar ihop olika börsbolag som ska köpa varandra, det händer ju verkligen aldrig. Men jag tycker, jämför du Epros kurva med Absolents kurva, så ger det ändå möjlighet till någon typ av uppvärdering av Absolent. Jag kommer ihåg när Absolents före detta vd satt i, jag tror det var med Helene Rothstein, och pratade om att han såg ändå något typ av uppköp av Nederman i framtiden. Jag vet inte om det var hela, men någon del av bolaget. Det blir lite kommer tillbaka till på nu. Ja, Nederman är ett fint bolag och jag tror ändå att det är Gertsson då kanske man pratar om som ändå är om han är vd i något av de här toppbolagen. Jag vill ha lite Blomgren-magi här. Ja. Nej, jag vill bara ha finna på Systemair att de kommer med en jättebra rapport och de har väl brutit räkenskapsår, så att de är ju inne i oktober då väl och kan säga att det ser ganska bra ut. Så det skulle kunna vara en tidig indikator även för Absolent. Ska vi ta dagens korta case. Vi pratade om Bures motgångar, men man skulle nästan kunna säga att de bleknar om man jämför med Svolder som vi ser i gult. Kanske inte så dålig kursutveckling, men flera Svolderbolag i spagettigrafen här. Vi har Bohl Diagnostics, vi har Garo, vi har Viva Wine Group och Profoto har haft det väldigt motigt. Och kommer få det ännu mer motigt, eller hur resonerar du? Nej, men det jag tänker med ett bolag som Svolder, det är ju att man vill gärna se de här investmentbolagen. De säger att de är bra, de är stabila ägare, de är trygga ägare, kan hjälpa sina underbolag. Men man ser direkt något av Svolders bolag har lite problem eller kris. Så, det är typ Kinnevik-style, att man skiter i dem nästan. Och att man absolut inte kan få ordning på dem. Man tittar på Bohl, hur den har gått från 50 till 5 kronor. Profoto har gått från 100 till 10. Så här, alla bolag bara havererar. Och här är ändå Svolder en av storägarna. Och man tycker de borde ha agerat, reagerat, gjort något, jobbat extra med de här typerna av bolag. Men det känns verkligen inte som att de har gjort det. Och Svolders draglok i portföljen, det är ju New Wave. Och det håller ju den nya vdn, alltså relativt nya som ändå varit där i några år, Risbecker. Han håller på att sälja det och istället köpa Arjo. Och jag ser inte att de har Ependion, de har lite så här bolag som det inte riktigt och aldrig tar fart i. Och av alla fina investmentbolag som finns så blir det här någon typ av dålig småbolagsfond istället. Och som ni såg på kursgrafen att det har inte gått bra. Och det finns ingenting som tyder på att det ska vända riktigt heller. Och New Wave, har ni varit ute? Är det bra eller dåligt väder idag? Ganska dåligt. Ja, det regnar. Gå in på typ RVRC och de här, det enda de gör reklam för är sina, att det är vintersäsongen, köp vinterkläder. Alltså det kommer inte säljas ett vinterplagg som det är nu. RVRC skulle man också kunna korta. Jag tror inte Craft, alltså hur många åker längdskidor när det inte, alltså det finns inte en snö i, det finns inte snö i Alperna, det finns inte snö i norra Sverige. Skistar också, kommer med rapport imorgon. Ja, Skistar är väl hypat nu och om det är något bolag som kanske gynnas av att det är snöbrist i Alperna längre söderut så är det väl Skistar. För det kommer ju bli minusgrader i norra Sverige och då kan man pumpa ut konstsnö, vilket är väldigt svårt om det inte är minusgrader. Så Skistar skulle jag inte blanka på snöbristgrejen direkt. Flika in Martin, tankar? Men lite farligt att gå kort Svolder skulle jag säga om det blir bra, om småbolagstraden kommer tillbaka så att säga. De kan ju, även om inte deras bolag är de nödvändigtvis de bästa i sektorn så skulle de kunna få ett lyft av att det blir lite mer positivt humör för småbolag. Jag tänker mer att du ska inte gå kort Svolder som ett enskilt case utan hellre hitta dina favoritsmåbolag och så går man kort Svolder mot så. Mm. Jag kommer att räkna spreaden. Ja, men jag har ju valt ett långbolag. Trevligt. Ja. Långt. Ja, tyvärr så har vi ännu mer saker kvar på vår lista, men tiden rinner ifrån oss. Det är inte juletid, generositetens tid. Vi fick ju heller inget lunchbokningsbord förrän klockan 1. Så ska vi köra på? Vi kör på. Producenten kommer bli galen på oss. Men vi har en bredare spaning också på önskelistan utöver lång och kort. Din spaning handlar om att börsen är svår och att Elin Wik tajmade botten. Ja, det var lite kul att Elin tajmade botten där med inverterat tomterally i tweeten samma sekund som börsen vände. Nej, men börsen har ju blivit otroligt svår. Jag tycker vi kan se det på de här fonderna som har lyckats väldigt bra i år. Det är ju alla de här
hedgefonderna som har lyckats bra. Som både jobbar med blankningar och långningar. För det har funnits otroligt mycket pengar att tjäna på blankningssidan i Interlego, i alla bolag som har varit hypade och sen fallit tillbaka. Och jag tror att man som investerare faktiskt ska försöka lära sig och börja blanka och ha det som en aktiv del i sin portfölj. För att ju mer datadriven börsen är och ju mer liksom börsen ändå på kort sikt är ett kasino där aktier går upp för mycket och ner för mycket, så tycker jag att man ska försöka utnyttja båda sidorna där. Och gör man inte det, alltså jämför de här selektfonderna, så går ju de mycket, mycket bättre än till exempel en vanlig fond. Det är tajmingen som är svår med blankning. Ja. Men om vi får ett liksom dunderbra börsår nästa år som alla säger att vi ska få, vilket talar för att vi inte kommer bli så, men hur farligt är det då att ligga i de här fonderna eller just på blankningssidan? Om allting... Ja, ofta är det ju så att har en fond haft ett bra år så har vi ett lite sämre år efter. Men jag är väl ändå inne på strategin att börsen är aggressivare. Både att värderingarna blir högre men också att besvikelserna blir större. Och det hänger väl på något sätt ihop. Men att man ska försöka använda blankningen som en del i sin portfölj, en verktygslåda. Jag vill inte säga emot, men man skulle kunna återanvända Martins argument att om inflödena till småbolagsfonderna nu kommer nästa år, då kommer också förlåtandet att vara lite större, för det finns naturliga köpare på ett annat sätt i de bolag som har haft liksom ingen botten i år. Ja. Blankare är ju ofta, de ger sig ju ofta inte på aktier där värderingen i sig självt är för hög, utan det brukar ofta vara någon typ av trigger då, som i bokföringen eller andra lite mer misstänkta saker. Men det är väl ganska tydligt att när narrativ sätter sig åt det ena eller andra hållet så blir det väldigt kraftiga rörelser som frångår det fundamentala. Ja, verkligen. Man väljer sina aktier varje dag och när det är valår så får det också påverkan på börsmarknad och sentiment. Dagens sista spaning signerad Martin Blomgren. Take it away. Yes, det här är lite kuriosa, tänkte jag då när jag tog mig tillbaka till val. Det är val i Sverige nästa år och så kollar jag hur det har sett ut under valåren från 1921 när vi fick allmän rösträtt även för kvinnor. Så det är 30 valår som är med i den här undersökningen och då visade det sig att det är lite större skillnad än jag hade trott. Valåren är ganska dåliga, drygt 5% upp i snitt, medan året före val, när man väl börjar portionera ut valfläsket, upp 10% och året efter 14%. Här finns såklart mycket slump, det finns exportbolag som är inte det minsta beroende av svensk politik, men ändå en ganska intressant att vara så stor skillnad tyckte jag. Och det känns ju som det är först på senare tid vi har haft de här omsorgsbolagen eller typ Academedia, skolbolagen. De var ju inte med på valen på 80-talet eller 90-talet. Men bank, konsument, bygg, det finns ju en del branscher som ändå påverkas av politiska beslut. Men så är det som en rätt på julbordet, börsens julbord att titta på. Så men då ska man köpa för nästa år då? Ja, då ska du köpa 2027. År, så ska precis 2027 blir kanon och sen får du dra det hemåt igen. Med 5% upp ändå, helt okej. Ja. Och det är upp, precis, det är kanske det viktigaste, det är upp oavsett om det är valår eller inte. Så att är du långsiktigt så får du vara med hela tiden ändå. Alla år är upp. Alla år är bra i år. Valår är sämre. Och börslunch kör vi på med de flesta dagar, även imorgon 11.45. Det här blev en extra fyllig sändning. Jag är rädd att vi skämmer bort tittarna för mycket. Nej, fortsätt kolla. E5.se, appen, var du vill, när du vill. Nu drar du bara ut på en. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.